Jenny Strömstedt satte ner foten mot kollegan Steffo Törnqvist i fredagens Nyhetsmorgon. I en intervju med tv bunden Leonora Wilhelmsson och partnern Louise Eriksson tröttnade Jenny Strömstedt på kollegans frågor till paret. Steffo Törnqvist ställde nämligen frågan om paret hade legat med varandra innan programmet hade sänts och andra intima frågor. Leonora Wilhelmsson och Louise Eriksson bekräftar Steffo Törnquists påstående var på Steffo berättar att han var tvungen att ställa frågan. Något Jenny Strömstedt inte höll med om. Leonora Wilhelmsson hoppade av TV4s och fru efter bara två avsnitt eftersom hon blev kär i brevskrivaren Louise Eriksson innan inspelningarna dragit igång.